hela Hemliga Klubben utan Bianca. Hur det låter, låter det högt eller inte? Låter högt. Det här är Hattins kraftsa hund. Här tittar vi när vattnet forsar. Nu har vi gått upp på bron och tittat ner i kola forsen. Jag stod på bron och kollade och äter den. Här ser ni att de har sågat ner massor av träd för det ätran ska rinna här. Här försöker Ingvar förklara att vatten forsar under huset. Vattnet forsar på en propeller. Här står vi bredvid huset och tittar in. Här gör en maskin ström för lamporna ska tändas i husen. Nu ska Ingvar förklara hur det fungerar. Precis som den maskinen i huset. Kommer du ihåg maskinen i huset? Ja. Och så rinner det vatten förbi, va? Så snurrar den jättefort. Eller hur? Vad händer då, Tony? Ja. Då kommer det ström. Och titta här, ska ni få se. Du är ljudet istället för vattnet. Har du sett? Den lyser. Och när jag sannar så slocknar jag. Så rinner det vatten hela tiden. Smart, va? Då behöver man ingen bensin eller någonting. Stänger man av den så tar vi det. Det här var Hemliga Klubbens film om vattenkraft.